skriver fröken Jansson? Stängt, öppnas, första helgfria vardag. Mm. Det blir bra. Är det till systern? Ja. Är det grytlappar? Ja, 36 stycken. Men när har fröken Jansson hunnit? Ja, på lediga stunder. Men fröken Jansson har väl aldrig några lediga stunder? Nej, folk står i kö jämt. Det ska faktiskt bli skönt att bli ledig några dagar. Jag har just fått in en rapport om spårvagnstjuven. Vi tar den sen. En liten smula julfrid skulle inte skada. Ringer det på dörren fastän det står stängt? Antagligen någon som vill sälja dammsugare. Löjligt. På julafton. Ingen människa vill väl. Ja, eller också är det någon insamlingslista för gamla tomtar. Ja, vi öppnar inte. Ja, jag säger att ingen är inne. Bra. Nej, det är stängt. Det är ingen inne. Det är mig en stor ära att återse fröken Jansson. Nej, men herr Åmar. Absolut inte. Se upp, fröken Jansson. Det är herr Åmar. Någon ringer på dörren på julafton och påstår sig vara från det inre Arabien. Då är det bäst att vara försiktig. Herr Åmar. Det är en oförtjänt ära för mig att personligen få tillönska herr Sventon en god julhögtid. Hjärtligt tack, herr Omar. God jul själv! Vad är allt sin dag? Det är julklappar. Julklappar? Julklappar. Men hur kan herr Omar veta att vi brukar ge varandra julklappar i det här landet? Ja, inte firar ni väl jul i arabiska öknen? Lite mera kaffe, herr Omar? Nej. Herr Omar berättar att julen har man inte äran att fira i arabiska öknen. Vilket han tror beror på att den är helt okänd i hans hemland. Hjärtligt tack. Men säg nu, hur kan herr Omar känna till det här med julklappar? Jag har äran att vara prenumerant på Palmbladet. Ja. Så. Palmbladet. Ja, Palmbladet. Herr Oma berättar om Palmbladet som han har varit kvartalsprenumerant på i flera år. I senaste numret står det om den svenska julen som ständigt är så vit och vacker. Nåja. Nej, det kan man väl inte påstå att den alltid är. Ständigt. Herr Omar tänker inte låta lura sig. Palmbladet är hans hemlands ledande tidskrift. Till artikeln om julen fanns också ett fotografi som visade stadsdelen Vasastan i snö. Den låg som en vit och vacker matta på gatorna. Nåja. Man kan väl säga att det är olika. Olika år. I Palmbladet läste jag också att om julen det finns en vacker sed att skänka sina vänner välkomna gåvor. Mm.
Jag tog mig därför friheten att köpa några obetydliga småsaker som lätt går att byta där hemma i vår basar. Det var ju förfärligt snällt, men ja, om vi hade... Privatdetektiven och hans sekreterare känner att julpaketen sprider en doft omkring sig. Kan det vara häst? Herr Oma berättar att han också haft tillfälle att läsa om en sorts rödklädda personer som kallas tomtar. Men tyvärr har han inte lyckats få någon klar uppfattning om dessa tomtar. Fröken Jansson och Sventon försöker förklara det grundläggande om tomtar. Men det visar sig till deras egen förvåning vara nästan omöjligt. Det är olika sorter. De där har fröken Jansson gjort. Herr Omar bugar sig tyst. Och man talar om annat. Och så nere skägg kallar vi det här. Ja, för tomtar, de är... Var och en som någon gång har tillbrakt en julafton på ett privat, välskött och stängt detektivkontor vet vilken enastående julstämning som sänker sig över lokalerna. Att sitta där och prata med sina vänner och till slut, innan man bryter upp, önska varandra god jul och öppna julklapparna. Jag bad i basaren att man godhetsfullt skulle slå in mina ringa julgåvor starkt och hållbart eftersom jag skulle resa långt. Utmärkt. Första sträckan fraktade jag mina ringa gåvor framför mig på min kameljuvel. Aha! På så sätt. Ja, ja visst ja. Herr Omar har ju en kamel. Jag har tre. Juvel, smaragd och rubin. En kontorspall. Så vackert. Och en slöja. Oh. Det var väl alldeles för mycket. Tack. Ska jag ja. Ställa den? Oh, vilken vacker pall. Slöjan var ju precis. Arabiska kaffekoppar. Oj. Jamen. Åh, så fina. Va? God jul, fröken Jansson. Tack. Den perfekta sekreteraren. Mm. Ja, jag trodde ju alltid att jag hade försökt göra mitt bästa, ja. Nej, men den handlar ju om fröken Jansson. Om mig? Nej då. Jo, men fröken Jansson, nej. Är den perfekta sekreteraren? Nej. Till privatdetektiv Ture Sventon med tillönskan om en riktigt god jul från personalen. Det är bara en småsak. Hade ingenting egentligen. En tomtedräkt. Ja, den gamla började ju bli utsliten. Men när har fröken Jansson hunnit? Ja, jag har sytt den på lediga stunder. Fröken Jansson har väl inga lediga stunder? Nej. Utmärkt. Hjärtligt tack. Förlåt, men... Ja, herr Sventon har ju sin kläsäck med maskeringar. Ja, naturligtvis. Ja, och tomtedräkten börjar bli gammal. Ja, luvan är omodern och skägget är av en modell som ingen brukar ha numera. Jag menar, en person som uppträder i en sån dräkt kan ju lätt väcka misstankar.
Antag att vi får en plötslig utryckning nu under julen. Det är ovärderligt med en perfekt sekreterare. Jag undrar om jag kanske skulle ta in den här lite i ryggen. Visst, absolut.